Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er där ute i världen för att det är det mås helt enkelt. Jag är fortfarande lite sån krasslig halsen och sånt skit fortfarande. Men det ska vi inte hinna med att spela in en video helt enkelt på kanalen. Jaha, det är det 1 december då. Vad innebär det? Jo, jag ska faktiskt öppna chokladkalendern. Så eller adventskalendern ser ut så här. Så ska jag bara, vi kan få upp den här med grälsmålsen. Så här är det nummer 1 vi ska öppna det. Det blev inte mycket mer choklad. Så det är 1-24 alkohol. Så nu skulle du hitta lucka nummer 1. Och den är där. Har vi lucka nummer 1 där. Jag rattar av den. Vi ser att den där. Så här. Och det är en häst. En häst och en som sitter här. Det var god helt enkelt. Men ja, jag hoppas att ni gillar videon. Det är öppnat lucka nummer 1 och kanalen kalendern. Så syns vi i lucka nummer 2 imorgon helt enkelt. Hej då!